Det är fantastiskt med alla de här lägereldarna och myskvällarna som vi har haft här nu i Danmark. Alltså jag tänkte mig inte liksom att Danmark var ett sånt här vildmarksland eller vad man ska kalla det. Men det har ju varit underbara lägereldar och tältningar här i Danmark. Så vi har kommit ungefär 200 meter på vår resa och nu gör vi första körsbärsstoppet. Yay! Hur långt har vi cyklat? 1 kilometer ungefär. Och vad är det som har hänt? Kedjan har hoppat av lite bara. Okej. Nu sitter vi på tåget på väg till Helsingborg. För det här är ju en kombinerad cykel- och tågresa vi ska göra. Nu har vi kommit till Helsingborg och barnen är borta och undersöker lite bakom mig en lekplats. Har du koll på rutten? Nej, det har jag inte riktigt. Eftersom vi inte riktigt vet vart vi ska. Nej, vi vet ju inte. Nej. Antingen svänger vi vänster eller så svänger vi höger. Vi får se lite. Var det spännande att utforska färjan? Ja. Hittade du något spännande? Ja. Att ge sig iväg utan en spikad rutt visade sig vara både en fantastisk frihet och en källa till en hel del livliga diskussioner i tältet på kvällarna. Visst var det bra att kunna kika på väderprognosen och styra undan från de värsta regnskurarna som ändå ofta träffade oss mitt på. Men samtidigt var det en ständig utmaning när familjens alla viljor skulle enas. Vissa ville trampa långt och länge ner genom Europa och andra hade helt andra drömmål i sikte. Nu är vi framme där vi ska tälta i natt. Och i Danmark så finns ju inte allemansrätten, men vill man sova ute i skogen med tält så finns det utsedda tältplatser. Och då är det såna här skyltar och så står det att man kan tälta ett par nätter. Min är grön. Eller min blå? Nej, min är grön. Så nudligt. Dag 2 nu. Och sammanfattning dag 1 är ju att det var väldigt roligt att komma iväg och det var underbart att se hur glada pojkarna är för att få komma iväg. På slutet av dagen blev jag lite trött, men det är otroligt hur bara pojkarna kan cykla på. Jag önskar att jag var lika stark. Vi hittade en fin tältplats i skogarna här i Danmark. Och det var lite nära en järnväg, det var väl enda felet. Men vi har sovit ganska gott och nu är vi på väg igen. Kort om Strandvägen, den är fina cyklar vid. Det är kul att titta alla fina hus. Och nu är vi på väg och vi ska ta oss ner till Köpenhamn som vi ska nå om några timmar. Den västen, mamma! Har du sett den? Det är fläskväst. Ja, jag såg den innan, Anta. Det finns många mysiga café- och frukostställen längs med cykelvägarna här i Danmark. Och här inne tänkte vi äta vår frukost idag. Vad tycker du om frukosten, Axel? Ja. Jag uppskattar verkligen de här små fikastoppen som vi tar ibland. Det är väldigt guld värt att stanna till och käka lite gott.
Nu när vi har sovsäckar och väskor och allting packade så kan man liksom cykla hur långt man vill egentligen. Det är en väldig frihet. Ja, hur går det, Anna? Det går gott. Vi trampar på. Vi ligger i 100 km i timmen. Vad har vi kvar? En mil in till Köpenhamn kanske. Vädret är toppen. Vi är i Köpenhamn. Och det regnar. Ja, jättemycket. Precis som förra året när vi kom till Köpenhamn på cykling så regnade det. Och då gick vi in på Illusion och idag gick vi in på Experimentarium tror jag det heter. Vilket är bäst? Svårt att bedöma. Vi har inte utforskat alla våningar där. Då har vi lämnat Köpenhamn bakom oss. Jag måste säga att det var väldigt mycket cykeltrafik på sina bitar. Jag var lite orolig över barnen när vi var inne i smeten och cyklade med barnen. Nu är vi på väg ut på småvägarna så småningom igen. Nu tar vi 9. Ja, Hela vägen. hela vägen till Berlin. Nej, vi ska inte till Berlin för vi ska ut till München, just det. Vi har gjort stopp för att sträcka lite på benen efter ett par mil cykling. Vi är vid Køgebukten och det är dags för ett morgondopp. Vi har slått lite dagläger på en plats någonstans mellan Køgebukten och Mön. Ja, är du sugen på att sätta igång och cykla nu? Ja, jätte. Vi har tagit ett mysigt stopp här. Det har varit lite för långt, tycker jag. Det var väldigt varmt där ett tag när vi cyklade så det blev att vi tog ett stopp. Och bad och sånt. Hur känns det? Bra. Här har vi kvällens lägerplats. Jag måste ta lite filepipi. Ja, vad är det bästa med resan? Glass. Vad tycker du, Arvid? Glass. De roliga stoppen. Planen var att vi skulle över bron här. Men nu visar det sig att cykelvägen är avstängd. Och vi får helt enkelt försöka hitta en annan väg för att komma ner mot Mön. Vi har nu kommit till Falster på vår cykel- och tågluff. Och då var meningen att vi skulle ta tåget härifrån. Men det känns inte som att den här tågstationen är i bruk. Säger du, Erik? Jag tror vi måste cykla 5 kilometer till. Okej. Den här verkar ju helt nedlagd. Ja, det verkar ganska öde här. Men det finns gott om björnbär om du vill ha. Sten, sax, påse! Nej, Anton. Ja! Det är något kvar. In och hämta! Det är betydligt enklare att åka tåg med cyklar i Danmark än vad det är i Sverige. Det är också betydligt billigare att åka tåg med cyklar i Danmark. Okej, Erik. De senaste dagarna så har folk kommit fram till oss flera gånger och frågat om vi behöver hjälp. Beror det på att danskarna är mer liksom hjälpsamma än svenskarna? För i Sverige är det inte så vanligt att man får den frågan. Eller är det att vi ser väldigt förvirrade ut? Vad tror du? Ja, du tänker på de 2 fyllebuntarna och han på stranden som ville ha vår tältplats. Nej, men jag fick hjälp nu när jag letade efter toaletten till exempel. Ja. Nej, men de är väl lite mer hjälpsamma och öppna och vågar fråga om man behöver hjälp, skulle jag väl säga.
Jag tycker det är väldigt många som kommer fram och börjar snacka med oss. Ja, det tycker jag. Det är gott att äta i stormköket och vid tältet, men samtidigt är det väldigt gott med lite andra smaker också. Så en av resans höjdpunkter tycker jag absolut är när vi stannar och går ut och äter. Då får jag lite panta. Jag tar... Arvid har hittills haft en karta över Danmark, men nu ska han få en lite bättre karta här så han kan orientera sig. Nu är vi här på färjan på väg mot Langeland. Kanske bort till Billund, men säg ingenting till barnen. Och Legoland. Så får vi se vad det blir för väder, för det är lite oroligt. Det kan bli regn i eftermiddag. De har varit ganska dåliga på att ställa väderprognos, de här vädersidorna. Ja, det har varit dåliga väderprognoser. Det skulle egentligen ha regnat jättemycket nu på morgonen, men Ja. som tur är så har vi klarat oss. Ja, samtidigt så har vi anpassat liksom rutten mycket efter väderprognoserna. Ja, verkligen. Ja. Och vi är jättetacksamma att det inte regnar. Ja. Men vi hade varit på ett annat ställe om de hade visat att det inte skulle vara regn. Ja. Du ska ta färjan. Simma här. I Tyskland. Ta det här vägen. Färjan där. In där. Ut där och tälta. Nu när vi cyklar ibland så funderar vi ibland på vad gör alla andra barnfamiljer och så. Och man möter faktiskt en del andra barnfamiljer här på cykelvägarna. Vi träffade just en familj från Frankrike som var ute i 2 månader med minsta barnet var 3 år och cyklade på egen cykel, visserligen med lite hjälp. Så det finns ju en del barnfamiljer som är ute och cyklar så här. När vi har cyklat i några dagar så känner jag att jag vill cykla länge. Men det viktigaste är stoppen, för det är roligt. För man kan stanna och fika eller chilla på en strand. Det har börjat regna och vi har ett par mil kvar att cykla idag. Öppna lite mer, ja. Nej. Vad gör du, Erik? Jag ska passa på att ladda så fort som jag får tillfälle. Den har funkat ganska bra. Jag har 2 sådana här powerbanks på 20 000 vad det nu är. Så man kan ladda mobilen kanske 5 gånger på en sån här. Vatten där åkte ni vatten på den understa. Axel! Inte bort! Arvid, det går. Vänster! Det regnar och Erik fixar med cyklarna. Och vi har ett antal kilometer att cykla för att ta oss till tågstationen. Det är väldigt blött överallt. Google Maps tar en på spännande vägar. På väg till Lalandia. Är regnet på väg? Kolla. Vi får se om vi kommer ut från den här kohagen först. Lalandia! Vi är på väg mot Billund och Lalandia nu. Och äntligen så har vi lite medvind och nu går cyklingen så mycket lättare och skönare. Så nu är det toppen faktiskt. Det är vackra omgivningar. Lite småkulligt. Det är jättefint. Och barnen fick ju, speciellt den minsta, han fick världens fart nu när han fick ett mål som han såg fram emot med Lalandia. Då blir han väldigt taggad. Och då kan han vara jättesnabb. Så det gäller att hänga med. Jag tycker nästan det är finare här inne i inlandet än på de kustvägarna vi har fullt, ska faktiskt erkännas. Är det Danmarks största hallon? Kanske.
Jag får ganska bra rutin på att slå upp läger nu. Ofta brukar jag slå upp tältet och pojkarna brukar samla ihop lite ved för att tända en brasa. Sen är det ut med liggunderlagen och sovsäckarna. Och sitta och mysa när brasan är igång. Och sen brukar vi också laga lite mat på kvällarna ibland. Det är inte alltid vi gör det. Ofta blir det spaghetti med någon god röra som gulasch eller något sånt. Sen har det inte varit ett enda snack om paddor eller mobiler eller någonting sånt. Utan det har bara varit fokus på att elda och ha det roligt tillsammans. Och gnabbas lite grann också, ska jag säga. Så nu har vi äntligen kommit fram till Lalandia. Det var en riktig pers. Det var Google Maps visade oss fel 3 gånger och någon gång tog vi fel också. Så det tog väl kanske 3 gånger så tid att cykla den milen än vad vi hade tänkt. Hej, nu har ni varit 8 timmar inne på Lalandia. Ja. Vad tyckte ni? Ja, blött. Sista stängs och öppnas. Oj! Kolla här. Allting. Vad hände? Man ser. Vi är gråna och nu ska de upp till Skagen. Hur länge har ni cyklat? 10 dagar. 10 dagar. Ja. Ska vi säga hej då här? Ska ni vinka pojkar? Hej då! Hej! Vad väntar? Ja, nu ska vi cykla upp till Skagen och ta sen ner igen till Fredrikshamn, över till Göteborg och ner till Falkenberg. Så det blir som... Hur lång tid har vi på oss? Vi har 100 timmar på oss att klara detta. Så nu kör vi!